Lyssna vokaler. Arbetshäftet är gjort av Margareta Andersson, SFI i Ödeshög. Jag som läser heter Lina Bårdfar Barba. Lyssna och skriv rätt vokal. Bar. Bar. Bor. Bor. Bur. Bur. Bor. Bor. Ber. Ber. Bär. Bär. Bil. Bil. Tåg. Tåg. Tog. Tog. Tig. Tig. För. För. Får. Får. Far. Far. Ren, ren. Rån, rån. Bön, bön. Ben, ben. Dag, dag. Deg, deg. Sol, sol. Ful, ful. Går, går. Fin, fin. Syn, syn. Rök, rök. Rak. Rak. Rik. Rik. Mur. Mur. Sin. Sin. Nära. Nära. Slut.